Kan man ta sig igenom en paus eller inte? Nej. Kan man då? Nej, Kan man ta sig igenom en alltså, paus eller inte i förhållande? Nej. Alltså, det finns bara för att du ska gå till andra människor. Alltså, jag är helt seriös. Om min partner kommer och säger jag ska ta en paus. Jag hade frågat henne, vem ska du knulla? Hej och välkommen till Tänk till Talkshow. Jag heter Alexander och idag ska vi prata om att göra slut. Vad är det värsta sättet ni har blivit dumpade på? På Snapchat tror jag. På Snapchat? Ja. Det var en snap, jag bara sa, hur är din dag, hur mår du? Sen bara bam, bomb. Från ingenstans? Ingenstans. Jag blev chockad, jag blev ledsen. Men vad stod det i bilder? Du måste berätta. Gud, minns jag inte. Jag var, alltså, det här var... Jag är äcklig om jag garvar. Nej, alltså jag garvade lugn. Han höll sig sådär, han bara, ska reagera. Ja, alltså, fint att du frågar. Jag minns att jag hade en paus innan och pauser funkar inte. Okej, pauser funkar inte. Nej, jag tror inte det. Alltså. Nej, det tror inte jag heller. Nej, men det var så här, alltså, det stod typ bara så här, ja, jag tycker om dig, men alltså, massa bullshit. Men då var det bara så här, okej. Alltså, Svart bild eller en selfie? den här. Ansiktet var med! Okej. Zain? Nej, jag lovar dig. Men du har haft förhållanden? Ja. Okej, men då är det du som har dumpat andra, eller? Om man säger så. Det nyligaste var att vi båda två satte ner och pratade. Sen sa vi, alltså det var inte, hon blev inte dumpad, jag blev inte dumpad. Okej, så vad är det värsta sättet ni har dumpat någon på då? Alltså jag har bara dumpat en kille och jag tycker inte att jag hanterade det jättebra kanske. Vi snackade ändå face to face så helt okej var det ändå. Men jag sa till honom att jag var kär i mitt ex. Okej. Och jag insåg att det är ett väldigt taskigt sätt att göra slut med Det är någon då på. man ljuger. Det är då man ljuger, precis. Men det har jag insett i Det efterhand. kallas liksom. vitlögn. Precis. Jag skulle ha dragit en vitlögn. Men Hade jag det sa varit så- bättre? Ja, jag tror det faktiskt. Ja. Jag tänkte inte ens på att det kunde vara så elakt att säga det till någon. Men jag insåg ju det efter, för han blev liksom jättesårad och vi hade väldigt mycket bråk och tjafs. Men vi löste det sen. Jag bad om ursäkt flera gånger. Jag hoppas att det är lugnt nu liksom, mellan oss. Men jag undrar bara, hur hade du reagerat, tror du? Om någon hade gjort som Alltså jag dig? blev helt förstörd. Ja, jag hade blivit helt förstörd. Du Så- har tänkt på det alltså? i Ja, efterhand? i efterhand. Jag har haft så mycket ångest över det. Alltså, det var verkligen Nej, det var inte alls ett moget sätt att ta det på faktiskt. Okej, Zain, dumparen. Berätta. Alltså kolla, grejen är, nu jag kommer framstå som största svinet, okej? Okej, vi gör så här. Alltså, Stolt! nej men kolla, grejen är, tänk dig, du går från att du har en partner som du ser hela din framtid med. Du tänker, den här bruden jag ska gifta mig med, jag ska ha barn med den här bruden, allt det här. Och det är ändå, det är en vuxen ålder. Och sen från ingenstans sätter ni er och ni tänker, men jag och du, vi är inget för varandra. Vadå? Alltså, från ingenstans eller? Nej, alltså det händer ju bråk, ni tjafsar ju och såna här grejer. Okej. Sen i slutändan gör ni slut. Tänk dig att gå från en brud som har varit din bästa vän. Alltså hon är allt för dig. Hon fyller alla så här, vad ska jag säga? Roller. Ja, exakt. Och sen försvinner det. Såklart kommer det vara så här, typ en ensamhet. Så du vill fylla ut det med någon annan. Okej. Och där kom vi in under en period. Okej, nu förlåt jag alla som kollar på det här. En period, alltså jag kan säga typ, vad var det? 1-2 månader, alltså utan att överdriva. Jag kanske snackar med 20 pers. Men du började sakna ditt ex, eller? Nej, alltså det är en ensamhet. Och det var då man kommer in i det här. Och det var, alltså varför jag slutade var för att om jag inte kan älska mig själv, hur ska jag kunna älska andra människor? Om jag inte kan vara ensam, alltså ska jag alltid tänka på andra människor. Så här, jag måste ha så här, någon vid min sida. Ja, men då var det så här, Zain, lär känna dig själv först. Känner ni andra igen er i det? Ja, alltså jag tror att det är jätteviktigt. Alltså, för jag tror inte att man kan vara i ett sunt förhållande om man inte älskar sig själv ordentligt. För jag tror att man blir så beroende av varandra. Ja, exakt. När man gör allting tillsammans. Alltså man är varandra dygnet runt i liksom flera månader. Och man kan inte hantera det sen när det tar slut om man inte kan vara ensam. Alltså jag är inne i den perioden nu. Jag har haft Okej, förhållanden. i ett förhållande? Eller nej? Nej, jag har haft förhållanden hela mitt liv. Mellanförhållanden, ja. Och här är första gången, nu har jag varit singel i ett halvår. Och det är första gången jag är singel i hela mitt liv. Så nu är jag i den perioden där jag dejtar mig själv. Men Okej, ja. Men det är enkelt att säga det. Alltså så här, okej, nu har jag blivit dumpad, nu är jag singel igen, nu ska jag lära känna mig själv. Och sen tycker jag att man oftast hamnar i ditt pimpstadie. Alltså det är för enkelt. Precis. Det är där man hamnar oftast. Fast man tänker att man ska lära känna sig själv. Men det är så svårt för man behöver den här närheten. Exakt. Liksom. Vi går vidare till några tittarfrågor. Och jag läser upp dem precis som de har kommit in. Kan man vara kompis med ett ex? Vad gör man med gemensamma kompisar? där är jag nu. Alltså jag är killen jag dumpade. Vi är jättebra kompisar nu. Okej. Vi träffas alltså minst typ en gång i veckan. Okej. Vi har samma gäng liksom. Och det blev han blev så integrerad i liksom
mitt gäng eller vi fick så mycket gemensamma kompisar att när vi sen gjorde slut så gick det liksom inte att gå skilda vägar. Men hade du önskat nu att det hade varit annorlunda? Nej, verkligen inte. Det var jag som gjorde slut med honom. Och jag är bara glad att han kunde liksom förlåta mig och gå vidare, att vi ändå kan umgås och liksom ändå visa respekt för varandra. Så det tycker jag är jätteskönt. Jag tror verkligen att det går. Men jag tror inte på att man kan vara vän med sitt ex. Man kan inte det. Nej, alltså jag tror att jag är lika mogen. Att det är mognadsfråga tror jag. Kolla, det beror på också vilket ex och när man gjorde slut. Exakt. Men jag är faktiskt kompis med en. Okej. Men det var inte så seriösa. Det var jag som gjorde slut. Det kom en godispåse choklad. Jag var jättesnäll. Okej, innan vi går vidare till nästa fråga. Vi måste reda ut en grej. Kan man ta sig igenom en paus eller inte? Nej. Det finns bara för att du ska gå till andra människor. Jag är helt seriös. Om min partner kommer och säger jag ska ta en paus. Jag hade frågat henne, vem ska du knulla? Alltså helt iskallt, vem ska du knulla? Alltså iskallt. Alltså, har ni haft en paus med er partner någon gång? Nej. Du har inte haft det? Nej. Jag har haft paus. Alltså Hedvig, berätta. Vad gjorde ni? Nej, men alltså, senaste gången nu, det var att han var så här, okej, jag är inte säker på om jag tycker om dig eller inte. Eller om jag fortfarande är kär i dig, fortfarande älskar dig. Så jag vill inte göra slut, sa han, men jag vill gärna ta en paus. Och jag tror att så här, man vill ta en paus för att det känns för jobbigt att göra slut. För det kommer så snabbt. Alltså, på en dag så är det bara över. Så jag tror att pausen, det är bara övergångsfasen till att göra slut. Men vi tog faktiskt en paus och så efter 3 dagar så ringde han och ville ses. Och Pausen varade i 3 dagar? Pausen varade i 3 dagar. Det skulle vara typ 2-3 veckor. Så ringde han och ångrade sig. Och dum som är så trodde jag ju på det. Och så blev vi tillsammans igen. Och sen tog det slut efter det. Blev det ett enklare avslut eller? Jag tror det lite, för då var jag lite mer förberedd. För jag tror att om man vet att ens partner har tänkt de tankarna och varit så här, okej, men jag vet att jag är osäker, jag vet inte om jag vill det här. Då har man det, alltså man har det någonstans i huvudet hela tiden. Så man är lite mer förberedd liksom. Sen när man väl gör slut. Felicia, vad säger du? Big no, nej? Alltså jag tror inte på pauser alls. Du tror inte? Alltså jag menar, om man älskar någon så... Alltså jag tror på att den rätta för mig, det kommer bara funka. Finns det inte hinder på vägen? Jo, man fixar det. Man fixar det utan pauser? Ja, alltså man kan ta alltså, så här, inte en paus i förhållandet eller så här, jag tror bara inte på det. Ni var inne på att man kanske behöver ensamtid. Det är en helt annan grej. Det är en helt annan Det är grej. en helt annan Nej, grej. alltså, då går du fram till personen och säger hej. Alltså, du säger hej. Berätta. Jag behöver tid för mig själv. Jag behöver fokusera på de här sakerna. För att om jag inte kan älska mig själv, hur ska jag kunna älska dig? Okej. Inte att vi kommer göra slut eller någonting. Du pratar, oavsett vad. Pratar du med personen och får henne att förstå det. Då alltså, sitter ni båda två i samma båt, om man säger så. Ingen människa mår bra alltid. Och det är så här, jag behöver bara fokusera på mig själv. Men ensamtid utan paus då? Oh. Exakt, för jag tror bara paus, alltså så här, det är så konstigt att pausa ett förhållande. För det är verkligen så här, jag tror att en person som vill ta en paus vill göra det för att alltså man vill typ träffa andra. Eller typ bara skriva med någon annan. Bara för att testa och se om det känns bra eller inte. Okay. Ja, men jag tror typ att det handlar om det faktiskt. Ja, men vi går vidare till nästa tittarfråga. Hur kom du över ditt ex? Ligga med andra. Ligga med andra? Jag ska inte ljuga. Alltså, Det men funkar alltså, det är eller? så här, att efter man gör slut så finns det stadien. Först så är man ledsen, man är helt förkrossad och man typ förnekar det. Det är steget. Sen steg 2, man är arg, man tänker på allting. Man kan vara arg på sig själv, man kan vara arg på den andra. Sen den 3, då är då man accepterar det. Och det är då man ligger med andra. Det är steg 3 eller? Annars blir det så här fett toxic mot sig själv. Okay. Men det är då man kan ligga med andra och kolla ut liksom. Det är så där det borde gå till. Alltså, men jag tror oftast att man börjar nog ligga runt redan när man är i förnekelse. Alltså, man vill inte tänka på att man är ledsen. Och då är det enklaste sättet att tänka på. Alltså man vill tänka på något annat. Ja, exakt. Och då ligger man runt. Och det är då man säger fel namn. Ja, precis. Till... Alltså, kolla. Har någon gjort det? Nej. Ja. Du har gjort det? Och sen tror jag också att man ska träffa sina vänner och sin familj. Och liksom ta igen så mycket grejer man kanske har missat när man varit i ett förhållande. För det är ofta så här, man är så inne i, man kanske så här, man glömmer bort sina vänner, man glömmer bort sin familj. Jättemånga efter man har gjort slut, de hör av sig till sitt ex. Okej, första början, man märker du saknar mig. Men sen blir det bara för mycket och då är det inte, alltså, kan man säga att det är självskadebeteende? Ja. Att du skadar dig själv och även du skadar den personen. För att den personen försöker gå vidare, den älskar dig också. Alltså ni har varit i ett förhållande. Men hon eller han vill gå vidare. Men du håller på och skriver. Alltså till slut kommer det bli för mycket. Men det är acceptansen som är det svåra tror jag. För att man tänker alltid så här, hur ska den bli kär i mig igen? Eller hur ska, alltså, för man blir så bekväm i ett förhållande. Och det är liksom, för att komma över hela den processen måste man ju dels prata om det. Man måste ha 2 typer av vänner. Då man pratar och berättar samma historia om samma bråk om och om igen. Okay. Och de bara lyssnar. Sen måste man ha, och de ger råd också. Sen, de som bara får glömma allt. Alltså de som tar ut den, de som liksom drar ut den från sängen och verkligen bara säger vi ska faktiskt hitta på någonting. Vi ska ha kul. Som helt liksom får dig tänka på annat. Och den där kombon med de 2 alltså så här, de typerna av vännerna och familjemedlemmar, det behöver man. För man måste få kunna tänka på annat. Man måste också kunna processa så att man liksom
kan lämna det snyggt. Man måste få liksom en punkt och sen kunna fortsätta. Och det är den som är svårast. Ja, verkligen. Det är verkligen Jag tror många känner igen sig där. Men till nästa tittarfråga. Vad gör man om man är osäker på om ens partner vill vara tillsammans eller inte? Prata. Ja, verkligen. Är det lösningen till allt? Prata. Vad ska man annars göra? Det kanske inte löser sig, men det är det enda man kan göra. Alltså, man kan inte göra något mer än att försöka kommunicera. Och får man inget ordentligt svar, alltså, då kan man inte göra mer. Då har man gjort allt man kan. Exakt. Och vara liksom öppen. För att om man känner att så att partnern inte vill ha en, då är det någonting fel. Alltså, det kan vara något fel hur du ser på förhållandet, eller det kan få fel på hur den behandlar dig. Man måste vara öppen till hur den andra personen ser på förhållandet också. Och verkligen komma med en helt neutral ställning till ett sånt samtal. Ja, men absolut, man måste kunna prata. Men om man hela tiden ber om att få prata, kan man inte känna sig lite klängig och jobbig i förhållandet? Jo, men om man är en sån person, då är det då måste man hitta någon som orkar med en. Exakt. Det handlar om att hitta den rätta. Och jag är en person som måste få den bekräftelsen och höra jag älskar dig hela tiden. Är det plus och minus? Om man är en sån person, då ska man vara tillsammans med någon som har så mycket att ge. Och det är liksom så, det kanske inte är rätt punkt. Det behöver inte vara så mer komplicerat. För man kan inte heller tvinga någon att ge en mer bekräftelse. För det är inte genuint. Ja, man kan inte ändra personen heller. Nej, precis. Man måste hitta någon som matchar den och så man kan ge varandra det man vill ha. Det måste komma naturligt. Ja, precis. Vi går vidare till nästa och sista tittarfrågan. Hur bestämmer man sig för att göra slut? Eller inte. Om man ens tänker på det, gör det. Om du ens tänker på det, då ska du göra det. Det är svårt för mig att snacka när jag inte har hittat min rätta. Men jag tror att om man tvekar och verkligen tänker på det. Så jag tycker inte det är inte schysst mot den andra personen. Men tänk om tanken slår dig bara någon gång. Du står och tänker, ni har nyss haft ett bråk. Betyder det att du ska göra slut direkt, eller? Nej, men jag menar om det är någon på riktigt en tanke man har haft. Du överväger det? Ja, exakt. Man verkligen överväger så är det värt det. Och börjar tänka vad skulle jag göra då? Om tanken lockar dig så pass mycket att du verkligen funderar. Kanske planerar och sånt där. Då tycker inte det är inte schysst mot den andra och inte schysst mot sig själv. Då ska man göra slut. Jag tänker också om man börjar tänka på andra. Alltså om man ser någon, eller om man har någon annan i ens krets som man är gud, shit, den här personen, jag tycker verkligen om den. Jag undrar hur det skulle vara om vi skulle börja träffas. Alltså man börjar få sådana tankar också. Så känns det som att man kanske borde ifrågasätta lite hur mycket man faktiskt älskar sin partner. Sen såklart det är okej att tänka sådana tankar ibland. Alltså det slår ju alla hela tiden. Men om man grubblar över det, om man börjar tänka på det ofta, då tror jag man måste reflektera lite. Själv tycker jag, om du inte ser en framtid med den personen, lämna den personen. Det är dåligt, jag med. Nej, inte jag heller. Det finns något som heter tidsfördriv. Nej, det tycker jag. Om du inte... Tidsfördriv? Jätteelakt. Det lät hemskt. Jag träffade en kille, det blev lite problem sen. Men det var fortfarande vi båda visste att det leder ingenstans. Men vi har så kul med varandra och vi lever livet just nu. Ja. Och det var okej. Men det blev problem sen ändå? Ja, han hade flickvän. Okej. Och vi var sambos. Ni var sambos? Ja. Hur är man sambo? Va? När jag drog och bytte min plats. Nu måste du berätta. Du måste berätta. Jag är i chock. Vi var sambos. Helt ärligt. Jag och den här tjejen, vi kom ju på dem till slut. Vi är faktiskt vänner idag. Men de är tillsammans idag också. Va? De är fortfarande tillsammans? Ja, de är fortfarande tillsammans. Men det var När fick du veta att han hade flickvän? Jag visste att hon på något sätt alltid var i bilden. Men han målade upp henne som typ the crazy ex-girlfriend. Att hon var galen och sånt. Okay. Och när man är kär, man tror på det. Men de var hela tiden tillsammans. Så hur gick du tillväga? När du fick veta på det? Men det var så mycket som hände emellan. För det var en annan tjej som han låg med och Okej, det hände mycket? Ja, mycket hände. Och jag låg också med andra. Det är också. Hur som helst, hon hörde av sig till mig och sa att de var tillsammans. Och då blev jag oh my god, hur mår du? För mig var det helt okej. Jag blev ledsen. Men jag tänkte det verkar som att de har något mer seriöst. Och då så sa hon bara, okej, men vi lämnar dem tillsammans. Jag bara, all right. Vi lämnar dem tillsammans. Men de är tillsammans idag. Ja, jag har inget agg mot henne i alla fall. Han hatar jag. Wow. Tack för att ni svarade på tittarfrågorna. Vi går vidare. Så jag har en följare här som skrev att hen dumpat en person över chatten. Har ni gjort det? Ja. Ja, berätta. Det är basic grejer. Det är jättemånga människor, anledningen till varför de gör slut genom chatt. De är rädda att prata ut det med människan. För att de vet, först och främst han eller hon kommer gråta. Det kommer bli tjafs och såna här grejer. Båda två kommer ta ut problemet. Men du gjorde så mot mig, jag gjorde så mot dig. Och det är enklaste sättet utan några huvudvärk eller någonting. Jag vill inte vara med dig.
Punkt. Översatt. Men tycker du att det är schysst att göra så? Nej. Därför. Men den personen, varför är det inte okej att göra slut över chatten? Men Vad är alltså, som problemet? du sa, om man investerar tid i någon och de har investerat tid i en. Alltså det tar 5 minuter. Alltså, visst, om man inte pallar ses, ring. Alltså vadå? Så samtal är okej? Jag tycker det är ju bättre än sms såklart. Absolut bästa det är ju om man ses. Men om man är så feg att man inte kan ta det. Då tycker jag i alla fall man kan ringa. Jag var i samma sits. Killen som jag köpte godis åt. Vi var typ bara KKs. Alltså det var liksom bara den nivån. Sambos? Nej, Inte han, en annan? Godiskillen. Godiskillen. Okay, han jag köpte godis åt. Så här, vi var bara KKs. Det var också väldigt kul, men jag kände så här... Jag tror inte jag över mitt ex, så känns det inte skönt. Alltså, jag kan inte stå för, jag kan inte stå för att jag är med dig när jag liksom tänker på någon annan. Han tror jag började gilla mig. Och då kände jag att jag måste kunna göra en tjänst åt honom att sätta punkt för det. Så att han liksom så här, man förtjänar liksom en förklaring. Och lite godis. Alltså, jag har jättesvårt att så här, jag vet inte hur man gör när man avslutar ett förhållande som inte har varit att så här, man är tillsammans. Alltså man har någonting. Men man har liksom inte sagt så här, att man typ älskar varandra. Eller man har inte sagt att så här, okej, nu är vi tillsammans. Jag tycker det är så svårt alltså, hur man ska ta det snacket med någon. Därför sms. Ja, alltså, verkligen. Därför det kanske är bäst. Okej, men hur gör man slut på ett snyggt sätt? Går det? Ja, jag gjorde det. Ja. Så ni är stolta över den alltså? Ja, alltså det är nog lyckats, eller? Jag köpte killen godis, jag kom dit. Släpp godiset, vi fattar. Jag vill ställa pengar. Alltså det fina sättet är att du ger personen en förklaring till varför du vill göra slut. Det där är det finaste sättet. Det är så här, jag kan inte vara med dig på grund av att du har gjort så, la. Och alltså det tar på mig. Jag vill inte vara med dig på grund av de här grejerna. Alltså jag har försökt flera gånger, vi har pratat, det går inte. Alltså du gör illa mig omedvetet. Ja, men då är det bara så här, personen får acceptera det. Så det gäller att vara tydlig alltså? Det gäller att vara tydlig. För att i efterhand, om inte personen är tydlig, kommer alltså, grabben eller tjejen höra av sig, skriva hela tiden. Och då kommer man in i det här. Personen måste också ge en anledning för att den andra personen ska gå vidare. Hur får man absolut inte dumpa någon? Blocka. Ett svar, kör. Blocka. Ja. Berätta. Precis så här, och nu pratar jag om förhållande, inte så här. Du är tillsammans med den här personen. Så här, från ingenstans, alltså, du vaknar upp en morgon och säger hon eller han har blockerat dig på Snap, Insta, ditt nummer, Twitter, e-mail också. Är det något du har varit med om? Nej. Men alltså, det är bara så här, man blockar inte någon. Okej. Ni andra? Nej, jag håller nog med dig faktiskt. För det är så här, då får man får ingen förklaring. Och man behöver en förklaring för att kunna gå vidare. Och blir man blockad, alltså det är helt omöjligt att gå vidare då, tror jag. För man vet inte, vad gjorde jag för fel? Vad tänkte du? Hur blev det så här? Utan man blir bara helt isolerad från varandra. Jag tror inte alls... Alltså det är inte alls schysst liksom. Köpa godis eller? Felicia, vad säger du? Nej, alltså grejen är att jag håller med. Först tänkte jag Snap, men man får ändå höra orden. Det där är bara fett oklart. Så jag håller med. Jag hade inte tänkt på den. Nej. Jag hade aldrig klarat av det. Jag hade på riktigt skickat brev. Jag hade också gått och knackat på och bara hej. Jag gick bara förbi. Jag måste sätta punkt. Säg att du dumpar mig i mitt ansikte så kan jag gå. Okej, men hur viktigt är det med tajmingen egentligen? Kan man dumpa någon som går igenom något jobbigt? Ja, man det kan tycker jag man får göra. Ja. När en person går igenom jättemycket, vi säger familjeproblem till exempel. Och den personen behöver dig av alla i sin omgivning. Och du väljer att vända dig och gå därifrån. Du kan stanna, men som vän. Precis. Du kan som en människa vara schysst och säga jag finns här. Om det kaosar sig, att jag vet inte vad, så finns jag. Men det här är ditt problem, kanske går ut över mig. Jag har inget ansvar för ditt mående. Typ sånt där. Jag tänker också så här, jag hade blivit så ledsen om det var så här familjeproblem och sen löste det sig och sen precis efter blev jag dumpad, för då hade ju tanken såklart jag hade börjat tänka då så här, men den här personen kanske bara varit på mig de senaste 2 månader för att jag har varit ledsen över annat. Och det är det jag tycker det ska kännas genuint när man är tillsammans med någon. Och det är inte genuint att vara tillsammans med någon bara för att de är ledsna. Så det är bättre att då, stanna som en vän och visa att man finns där. Men inte liksom fejka känslor bara för att vara någon slags stöd. Jag tror inte det är bra. Okej, men när är det en bra tid att göra slut? Finns det ens någon? Alltså jag tycker inte så här, tid på året. Eller så här, såklart, det är väl alltid, om man vill göra slut med någon så ska man göra det. Alltså när man vill göra det. Liksom. Ja. Jag tycker man måste strunta i om det är alla hjärtans dag. Eller om det är liksom... Okej, alla hjärtans dag och födelsedag, det är undantagen. Årsdag, de 3. Det är de enda 3 undantagen. Sen tycker jag så här, när som helst annars, det spelar inte så stor roll. Man kommer vara ledsen så länge ändå. Så det kommer ändå gå ut över andra dagar, tänker jag. Vad tycker ni är värst? Att dumpa eller bli dumpad? Alltså bli dumpad 100%. Bli dumpad? Dumpa faktiskt. Dumpa?
bli dumpad. Varför? Motivera. Alltså kolla. Men du hade väl aldrig blivit dumpad? Nej, men jag sa att dumpa. Att dumpa är värst. Du har ju aldrig blivit dumpad. Så hur vet du? Du vet inte. Men jag ser ju hur den andra personen tar emot det. Så du utgår ifrån den andra personen. Exakt. Och dens känslor? Exakt. Okay. Anledningen till att jag tänker, alltså det är jobbigt att bli dumpad 100%. För att alltså, personer som dumpar, de har tänkt på det länge, som du säger. Man har gått runt länge och funderat på det, men man är mentalt förberedd på vad som kommer hända. Man vet att jag kommer känna mig ensam, jag kommer sakna den här personen. Man vet liksom, man ser framför sig hur allting kommer bli. En person som blir dumpad, det kommer ju ofta som en chock. Och det är så, man har ingen förberedelse. Alltså, ena dagen är man tillsammans med någon, andra dagen är man liksom ensam och man är helt förtvivlad. Och jag tror att det är just den där så här, man har inte haft den här tiden att förbereda sig. Jag tror det är det som avgör. Liksom. Ja, det är den. Ja, men vi går vidare. Att ghosta. Vad tycker ni om det? Det är skönt att kunna göra det själv, men det är hemskt när man blir utsatt för det. Nej. Har du blivit utsatt för det? Har du en Ja, nej, alltså jag har ingen så här konkreta historier. Det är väl bara så här, man har typ sett ett tag, kanske dejtat lite och sen plötsligt så här, ses man inte. Det blir liksom, det bara rinner ut i sanden. Och det är, alltså, ibland är det jättejobbigt om man har fattat tycke över personen. Ibland alltså, bryr man sig inte för att man är så här, ja, det var kul så länge det varade. Okej, men ni har haft första dejten. Du är inte intresserad. Är det okej att ghosta den personen? Ja. Helt rätt. 100%. Det är konstigt att inte ghosta då. Alltså det är konstigt att ta ett snack och vara så här, hej, jag vill inte träffa dig igen. Det hade ju varit jättekonstigt. Kolla, ni har precis börjat prata och det här är er första dejt. Du märker, oj, du är inget för mig. Alltså det är så här, jag vill inte ha något med Okej, dig. men den personen är intresserad och skriver till dig. Då, Svarar du eller ghostar du? du vet snap så här, man kan dra så här. Nej, det är öppnas. Avslutningsvis så vill jag höra era bästa tips till någon som ska göra slut med sin partner. Okej, ja, visa respekt. Visa respekt. Var tydlig. Ge personen en anledning till varför du inte kan vara med den och vad personen borde göra för att gå vidare. Ge inga falska förhoppningar. Det kommer krossa din längd. Exakt. Dunder! Tack för att ni var med och tack för era grymma tips. Och tack till er som har tittat eller lyssnat. Glöm inte att prenumerera på Tänk till så ni inte missar våra kommande avsnitt. Och vill ni bara lyssna, då hittar ni oss där poddar finns. Ha det bra, hej då!